det. Ja, hej och välkomna till min kanal igen. Nu sitter jag inne hos min tandhygienist. Och ska vi prata lite så ni kan få hänga med på det en stund. Nej, men jag har ju 6 veckors semester. Alltså, jag har ju börjat nytt jobb. Ja. Och är på någonting som heter K12. Och ja, nu på sommaren så är det inte så mycket att göra, om man säger så. Men däremot så blir det ju det i höst. Ja, just det. För dels är det Jönköpingsmässan. Och som jag berättade på vägen hit. Mm. Så ska jag vara utställare. Wow. Inte bara hjälpa till och liksom vara i kulisserna. Mm. Utan jag ska vara på liksom på den... på mässan som utställare för Umeåsviten. Mm-hmm. Spännande. Ja, det. Så jag tänkte att jag kan ta den filmen medan jag liksom skulle berätta och uppdatera liksom så här på vägen. Det blir så här fina lördagsfilmer som får nu. Jaha, är du redo för att lägga dig bak i stolen då? Nu ska vi se, nu ska vi bak i stolen sägs det här. Mm, spännande. Nu går det till så här, förstår ni. Och så får man en fin haklapp också. En del har nämligen frågat mig ibland. Jag vill se när du är hos tandläkaren, typ så. Ja, de tänkte jag så här, men då kan jag, eftersom jag ändå satt och höll på med telefonen och hade lagt upp den där, den där, vad heter det, den där förtjusande lilla filmen, eller vad man nu ska, inte filmen, men en liten inlägg om att jag hade sprungit hit på 23, nästan 24 minuter. Jag är lite rekord idag. Jag är lite stolt, jag är väldigt nöjd med min kropp kan jag säga. Nej, så att jag är skitnöjd. Det är bra, det är bra. Men idag är det då vanlig koll. Eller? Det var en vanlig stödkontroll som det är, som vi brukar göra. När profylax heter det faktiskt. Profylax, precis. Man kan ju undra om man ska föda barn, men ja, inte riktigt så inte, det är va? Det kan inte jag hjälpa till med dig. Vem var skönt. Ja. Nej, idag gör vi lite rent och så kan filma lite lägger här. Vi lite flor och grejer där. Så det kommer bli. Ja, inte flor på mig va? Nej, just det. Med tanke på att jag då hostar ut det. Just det. Nej, men vi hoppar över den. Vi gör rent bara helt enkelt. För det är det vi brukar göra. Ja, men annars så tillhör ju det som du sa. Det tillhör ju den... Mm. Och för er som är tandläkarrädda, ni får väl blunda nu då. Mm. Det finns ju faktiskt de som är tandläkarrädda. Ja, visst är det så. Och faktiskt kan bli skrämda av bara att se det här. Det händer, absolut. Och jag har ju varit tandvårdsrädd. Och är väl så ibland i vissa situationer fortfarande. Mm. Men sen jag började här så har det bara blivit bättre och bättre. Och det beror ju på kommunikationen. Alltså, jag har ju varit på olika ställen hela tiden. Eller vart efter sådär. Nu när jag liksom är... Alltså, jag vet inte. Men det är klart jag kan vara nervös. Som när vi hade rotfyllningen för ett tag sedan. Då var jag lite skärrad, vad ska hända och så vidare. Men då mejlar man. För där stället har ju en mejladress. Ja, kanske och, vi kan svara på någonting. Ja, och ibland så är det lättare att mejla än att ringa. Ja. Och det är svårare tycker jag att behålla saker och ting i huvudet. Tills man ska dit nästa gång. Mm. Så att det här med att mejla och fråga innan. För att vara säker på saker och ting. Det ser jag som guld värt. Ja, men det är väl jättebra att du säger det. Det är bra för oss att veta också. Ja, och dessutom. Jag. Bra saker. Bra ställen ska ha cred. Mm. Jag ser liksom inte det där som. Man gör inte bara för att det ska vara bra där. Utan man gör det. Jag hade sagt samma sak även om jag inte hade haft kameran i handen. Liksom. För det här är ju någonting som vi återkommande pratar om. Mm. Jätteviktigt. Det är jättebra att veta. Mm. Och kan man bli bättre på något så är det lika bra att veta också. Så att det är viktigt för oss. Såklart. Ja, dessutom kommunikation. Ja, visst. Alltså, jag tror att folk missar det där med kommunikation ibland. Att, med tanke på 80-talet ska vi inte prata om i mitt fall. För det går ju inte ens att jämföra. För att, liksom, jag var barn då. Visst. Liksom så. Och men det följer ju med. Det man är med följer med. Ja. Och det är inte så trevligt. Sen har jag varit runt på med specialistkliniker hit och dit. Sen kommer man hit. Som kanske inte är en specialistklinik på det sättet. Nej.
Men jag upplever att ni är mycket duktiga. Ja, men det är min känsla. Både du och det här stället heter tandläkare Ulrika Jonsson. Och Ulrika Jonsson är min tandläkare. Googla på det så får ni upp vad det handlar om. Det är bara liksom, alltså, eftersom det är ändå namnet som sådant. Det är ju företagsnamn också. Ja, precis. Det är bra. Så att, men ja. Då så ska vi köra. Nu ska vi ta och köra. Ja. Ni får ha det så jättebra så länge, så får vi se fan om det blir tredje filmen när jag är färdig här sen. Ha det så bra. Hej.